Привет всем, продолжаем походить. Фрозенхейм, не забываем подписываться на мой канал, ставить лайк, ставить комментарий. Всем заранее спасибо.
there is a time when the snake sheds its skin. Thus begins the time of the wolf, swift and deadly. Nestor.
This is it. The final step in our journey. Erland is here, his village fortified, full of soldiers. We cannot attack now, we have to gather our strength. Elders say that the normal attacks will fail. Nevertheless, while we muster our forces, Erland will not sit idly, and after a time of defense, it will be a time to strike. Okay. Döda honom.
Настан! Som du önskar.
давно. Som du önskar. Nästan. På väg. Dö. Jag förstår. Attackera! På väg. Inte långt ifrån.
som du önskar. Din önskan är min lag. Nästan. Nästan! På väg. Jag kan inte dö. Skriv. Skrik!
På väg. Nästan. Attackera! Som du önskar. Attackera!
Vänta, Kira! På väg! Döda honom! Okej! På väg. På väg. Okay. Som du önskar. Döda honom! Thank you.
Okay. Jag förstår. Okej. Alla ska dö!
Okej. Я verstehe. Takira. Som du önskar. Okej. Döda honom. Fick honom.
på väg. Fick honom. Lämna ingen av dem i liv. Döda honom. Attackera. Jag förstår. Jag förstår. Dö. Din önskan är min lag.
Jag förstår. På väg! Inte långt ifrån. Som du önskar. På väg! Hugg ner honom! Nästan. Thank you.
Nästan! Din önskan är min lag. Klipp ner honom. Nästan. Edlin's outpost is here. We will have to cut our way through to the runestone. Som du önskar. Attackera! Jag förstår.
Okej. Nästan! Okej. Lämna ingen av dem vid liv. Thank you.
Som du önskar. Döda dem alla! Jag förstår! Okay. Inte långt ifrån. Okay.
Din önskan är min lag. Lämna ingen av dem vid liv. Attackera. Jag förstår. Okej. Okay. Okay. Som du önskar.
förstår. Nästan. Okej. Bye.
Okej. Jag förstår. Som du önskar.
Okej. Hugg ner honom! Nästan! Ja.
Din önskan är min lag. Som du önskar. Inte långt ifrån. Döda dem alla! Thank you.
inte långt ifrån. Nästan. Okay. Nästan! Okej! Döda honom. Blöd till döds. Din önskan är min lag. Stone.
på väg. Jag förstår. Alla ska dö! Låt blodet flöda! Jag förstår. Som du önskar.
som du önskar. Nästan! Din önskan är min lag. Jag kan inte dö. Låt blodet flöda. Jag kan inte dö. För att jag tog honom. Blöd. Attackera. Yeah.
Inte långt ifrån. Attackera! Din önskan är min lag. På väg! För seger! Väg. På väg! Nästan. Okej. Inte långt ifrån.
Klipp ner honom. Jag förstår. Nästan. Som du önskar. Döda dem alla. Döda dem alla. Skrik. Nästan. Jag förstår. Lämna ingen av dem vid liv. Okay. Döda honom! Jag förstår. Attackera!
som du önskar. Döda honom! Fick honom! Okej! Okay. Som du önskar. Dö! Jag kan inte dö. Jag förstår. Thank you.
Lämna ingen av dem vid liv. Jag förstår. Alla ska dö! På väg. Attackera! Som du önskar. Nästan. Erlen's defenses are shattered. Now it's time to end this once and for all. Thus ends the tale of Erlen and Gorm, and the first blossoms of spring, and the first whispers of the fall.
It came to be that Yggdrasil sprouted on this very earth, and man and woman witnessed this sign of the gods. But although Erlen's tale met its end here and now, Gorm's and the other denizens of Frozenheim legends are just beginning. For with the first sprout of Yggdrasil, many new things glimmered on the horizon. Ну что ж, на этом пока что все. Продолжение следует. Не забываем подписываться на мой канал, ставить лайки, ставить комментарии. Всем заранее спасибо вам.